faktiskt alla välkomna till kongressen. Men också lite grann hur vi har tänkt kring året. Den strategi vi har satt, det tema vi har och vad som har hänt redan. Men väldigt, väldigt kort bara, för vi har 10 minuter på oss och sen är det bara Ingesson som ska prata. Jag ser fram emot sista gången i, det igår kväll, men så också i Oslo sen på världsmässan. Så lite kort bara. Temat i år är Live the Mission. Det har ni hört, hoppas jag. Men jag tänker att man fortsätter banka in där så det är klart hos alla. Och med det menar jag att vi ska liksom, vi ska vara aktiva ute, vi ska göra saker, vi ska inte bara snacka. Vi är bra på att snacka, vi är väldigt roliga människor, vi är intressanta, mycket kula idéer. Och det är fantastiskt kul att träffas lokalt och hända saker på kongresser, och det är jättekul. Men det ska hända saker också, och det är vad det ska hända, och det är det händer. Så Live the Mission är årets tema. Och vi ser redan nu ett antal nya projekt som kommer igång sen kickoffen, nya idéer. För om vi ändå ska lära oss saker och ting, så är det mycket bättre om vi lär oss saker och ting när vi gör någonting och när vi gör nytta. Inte bara för oss själva, utan även för samhället. Och det stöds då utav Communicate the Mission, vilket vi på styrelsen jobbar på. Vi jobbar mot media, även sprida best practice-idéer. För det sker väldigt mycket bra saker just ute i lokalkammaren. Och även då i slutändan till Grow the Mission, som i det här fallet betyder både personlig tillväxt, men också tillväxt i medlemsantal, i nya kammare. För det är ju lite tråkigt att det finns många orter som inte har nya i särkammare idag. Och det borde finnas på fler ställen. Det är ju en förlust för att de ställen som inte har någon i särkammare. Och det borde vi ställa upp med och se till att det kommer dit då. Så vi är ju på jakt efter potentiella personer i städer där det inte finns någon kammare idag. Så vi kan få kontakt med. Och det kan vara så att Sandra känner någon och Jesper känner någon. Alltså ni har ju alla stort nätverk personer. Men det kan sitta flera stycken i samma städer där det idag inte finns. Så det är jätteintressant att få kontakt med. Vi kommer komma ut med ett nytt initiativ om det om några veckor. Så vi kan få lite nya intressenter, lite nya städer att jobba mot. Ja, och sen finns det då något som heter Impact Matrix. Jag visade ner en hel del det här på kickoffen. Andreas körde det här det förra året. Vi jobbar lite vidare med den. Men för er som inte har sett den så kan man då dela upp saker och ting. Det här är en sån här fin 2x2-matris. Konsulter älskar sånt här. Någon konsult där inne förresten? Här står händerna uppe, ja. Jag har precis vet vad du pratar om. På Y-axeln då, ser jag som ingenjör, har vi då action och talk. Och på X-axeln har vi internal och external. Nu menar jag inte att det är något som är sämre än något annat här, va? För internal talk är ju jättetrevligt. För vi är trevliga människor med mycket kul idéer, det är roligt. Vi saker och ting ihop. Och det behövs som energikälla, det behövs som belöning. Men syftet med vår förening är ju inte att det ska vara ett social prataklubb. Det finns fler som gör bättre. Det här är inte syftet med vår förening. Men det finns mycket bra saker här till exempel. Jag kommer visa det på nästa slide. Det är också något som heter då internal action. Det kan man säga, det är training. Det är building skills. Vi satsar mycket på träning i år. Vi har mycket bra kurser. Presenter, trainer. Bra akademier. Vi har också i år ett partnerskap på gång med Insights. Så nu kommer vi ha kurser i förhoppningsvis i Halmstad, men även Stockholm är på gång. Jättebra system. Och det är viktigt också att man blir bättre, att vi utvecklar oss själva. Men också det har ett syfte egentligen, ett primärt syfte. Och det är inte att vi utbildar oss själva så att vi går och gör nytta på en annan ställe. Det är en bieffekt och det är bra, men inte huvudsyftet. Men det är också external talk. Det kan man säga, det är en sorts marknadsföring, det är promotion, det är att träffa företag, det kan vara affärsnätverk. Det finns modeller för också. Göteborg har startat upp någonting nu som heter Göteborg Entrepreneur Breakfast. Det kan sägas i ett form av external talk. Det är inte heller det vårt huvudsyfte. Vi har gjort jättemycket affär och folk har fått jättemycket jobb via JCI. Vilket bra exempel på det som helst. Men inte huvudsyftet. Utan huvudsyftet är egentligen här uppe då, på external action. Att få någonting att hända. Det var därför JCI grundades en gång i tiden. Det var därför Sverige grundades en gång i tiden också. Genom att man gör saker och ting för samhället, men som är sin tur för att själva växa också. Med sånt resultat av det. Och det är, då börjar vi prata win-win. Så lite kort uppstolpat då, så att säga. Den här träningen vi gör med syftet till att vi ska kunna bli bättre på att genomföra impact. Och samma sak också det här med
marknadsföringen för nya medlemmar, mer resurser, partnerskap också syftar till att kunna skapa mer impact här uppe i högre handet. Och kolla lite grann på kongressens tema, på kongressen och nationalkongressen, från personlig utveckling till global utveckling, så kan man säga att det är lite grann från vänsterledet till högre här uppe. Och stoppar man upp lite saker vi gör här så ser vi ju att på nätverkssidan finns mycket grejer. Kräftskivan, Slagerfesten i Linköping, Gåsalotet i Malmö till exempel. Marknadssidan, bildningsskills har vi jättemycket bra saker på. Och samma sak, nya projekt som kommer och som skapar någon, en impact som välkomnar hem i Stockholm till exempel. Ett Sundsvall Business Award, Business by Me eller Halmstads julkraftsprojekt som var jätteframgångsrikt här i december. Men nu tänkte jag visa någonting som är både avslutningsvis både väldigt rörande, som gör mig stolt men också lite ledsen, men som är verkligen verkligen impact i dess renaste form. Jag ska försöka gå över här till YouTube och så håller vi tummarna för att det fungerar. Ser vi med ljudet också här? Så våra vänner i Japan jobbar ganska hårt internt nu med att göra allt man kan för att reda upp så mycket man kan efter jordbävningen. Det är ju några miljoner som är drabbade i områden som just nu inte finns så mycket mat att jobba. Så att, här kan vi prata om riktig impact. Så med det ska vi avsluta och lämna över till nästa talare. Då är det ingen sak.